Hur går det där då? Ja. Fan, nu blir jag så rädd så jag fes här. Åh jävlar. Var ingen dålig eller? Jag lägger en raketrykare på en 2 kilometer, vet du. Ja, man menar så att det händer nog igen. Det är bättre att dra en hel än flera små. Oj, oj, oj. Nu ska vi upp för slänten här. Nu är vi i Hållebäcktjärn här. Det var la roligt, säger ni då. Var ligger det? Det ligger alltså enligt fågelvägen då till Medtjärn, så är det en väldigt kort sträcka. Men att gå är det lite längre. Så här var vi när vi var små. Så det är en annan sjö då, så hoppar vi från berget här. Hur fan vad roligt. Men här har du inte gjort illa, morsan, va? Nej, jag har... Nej, här har du inte. Nej. Det har du inte gjort där. Jag har bara gått i det. Jag har haft några barn som har lyckats. Inga större förväntningar, så att säga. Jag har inte haft några förväntningar alls, egentligen. Nej, det har ju varit så när jag har varit här. Men som sagt, så nu har vi besegrat 2 stigningar mot 2 sjöar. Och vi känner oss lite rikare på livet igen. Ska vi se om vi ser någon liten, något härligt rovdjur här borta också. Kanske någon fasantupp eller rent av ett vildsvin. Eller så får vi bara se någon liten insekt. Men vad gör det? Det roliga är att vi får uppleva livet. Så att säga. Så nu lät det nästan som vi var i naturrutan. Men det är det inte, för det är ICA i rutan. Sluta. Okej, jag ska försöka skärpa mig. Ja, nej, så vi ger oss på nästa klättring här nu då. Det blir väl hemåt, får vi hoppas. Mot Nördinge golfbana, ja. 9-hålsbanan där, som har varit ett jävla jidder om. Att de ska ha 18 hål och det ska vara hit och dit. Och nu så pratar de till och med om att lägga ner hela skiten och köra 9-våningshus istället. Nej, men då ska jag bygga lägenhet istället då. Så det är väl någon namninsamling på detta nu då. Så att får vi se hur det går fram igenom. Det är med spänning man blickar framåt här i livet. Det är så roligt att leva när det händer grejer på orten där man föddes. Så att det blir inte roligare så här. Vad sa du, mamma? Titta miljön, sa du det? Det sprang en björn. Ja, det sprang en björn, ja. Nu missade vi den. Gud vad tråkigt. Det var väl synd då. Men vi är glada för det lilla. Vi är glada för det lilla. Glad att mamma fick se den. Glad att mamma fick se den. Ja. Men vi får väl lämna över där till studion, så återkommer vi nästa vecka igen som vanligt. 18%. Hej.